Hej, här kommer lite mer information från myndigheten. Idag ska vi prata om era aktörer. I den här utlysningen är alla typer av juridiska personer välkomna att söka. Det kan alltså vara företag, kommuner, landsting eller ideella föreningar. En aktör kan vara behovsägare, utvecklare eller intermediär. En behovsägare är den som lösningen är till för att hjälpa. Till exempel en användare, anhörig, funktionsrättsorganisation eller patientorganisation. Behovsägarens roll i projektet är att säkerställa att lösningen svarar mot ett verkligt behov. Så det är viktigt att se till att behovsägaren har inflytande över projektets genomförande och planering. Om man av någon anledning inte kan ha en behovsägare som projektpart, till exempel på grund av att det inte är en juridisk person, så måste man på något annat sätt knyta en behovsägare till projektet. När det gäller intermediärer så är det aktörer som till exempel genom ett hackathon eller en innovationstävling möjliggör för andra att utveckla nya eller förbättrade hjälpmedel. Ett makerspace är också ett exempel på en intermediär och jag rekommenderar varmt filmen som ligger här på Facebookgruppen där Caroline Dahl berättar om vad man gör på Stockholm Makerspace. Avslutningsvis vill jag säga att Vinnova uppmuntrar nya samarbeten. Vi ser också gärna sökande från aktörer som traditionellt sett inte utvecklar hjälpmedel. Den första veckan i december kommer vi ha en matchmaking-vecka här i Facebookgruppen. Då kan ni som har ett behov som skulle kunna lösas genom ett digitalt hjälpmedel berätta om det här och intermediärer och utvecklare får beskriva vad ni kan bidra med. Hur ni gör det här väljer ni själva. Ni kan skriva en kort text, spela in en film eller göra en livesändning. På tal om livesändning så kommer även Vinnova att göra en livesändning den 12 december klockan 14.00. Då ska vi efter bästa förmåga svara på era frågor kring den här utlysningen. Vi ses då, om inte förr. Vi kanske ses förr om ni tittar på det tredje och sista avsnittet av den här lilla miniserien. Då ska jag berätta vad ni kan söka bidrag för och hur mycket bidrag ni kan söka. All den här informationen och mycket mer finns ju i utlysningstexten, så om ni inte kan vänta så kolla där.